Ja, men då är vi på plats här på Novacore. Välkomna. I Västervik. Så kan du berätta lite om vad ni gör och vad det är för verksamhet? Novacore AB är ett familjeföretag drivet av min syster och mig. Vi är inom pappersindustrin och främst då pappersemballage. Det är ju inom ramen för IoT Lab för SMF-projektet på Linnéa universitetet. Ja. Utmaningarna här, varför står vi här idag? Kan du, lite av de här initiala problembeskrivningarna som ni hade, nu har vi ju inte jobbat oss igenom allt och löst någonting egentligen än. Mm. Men vi har en idé, kan du... Idén var väl en... vi märkte att vi hade väldigt många frågetecken och lite små problem. Speciellt efter flytten så var det ändå att vi tog ett nytt krafttag till att vissa lösningar kanske... borde inte vara för svårt att kunna hitta en lösning. Men det är ju också en kunskapsbrist. Man kan inte allting. Så att då så blev det lite att det blev ett passande informationsutbyte som man hoppas på att kunna lösa de här lite mindre små bekymren till att vi vill ju få koll på och kunna kvalitetsbestämma vårt papper så att det inte är för fuktigt när vi väl ska. Sätt in det i maskinerna för att då så blir det en helt annan inställning. Ja. Och det kanske inte blir en hel produkt som kommer ut då. Men som vi pratar om att om det blir ett värmefall på, så kanske, på vårt vaxade papper så blir det att vi förlorar värmen så kommer det inte längre kunna. Förlorar vi kanske en hel dag i produktionen. Mm. Yes. Ja, men för Novacore då så har vi kommit fram till att LoRaWAN är det passande valet. Och då har de köpt in en LoRaWAN gateway och sen så ett gäng sensorer. Vi har luftfuktighetssensorer och läckagesensorer som ska sitta i den här i lagerlokalen. Mest för att de vill veta när det är fuktigt och utifall en läcka har uppstått. Okay. Så det var dem. Sen så var man också intresserad av att mäta temperaturen på varmvattenrören som går runt en vaxtank och som håller det här vaxet i ett visst tillstånd och en viss temperatur. Och det ville man hålla koll på temperaturen på. Och valde den här ELT-sensorn från Elsys. Så vi tänkte att vi tar och kikar på den här. Ser lite hur man kan konfigurera den. Och hur man kan visualisera data som kommer från den.